Polisen utreder nu ett misstänkt mord efter att en man hittats död i närheten av Gustavsberg utanför Stockholm under söndagen. På plats i närheten av den här fyndplatsen har vi Aftonbladets reporter Josefin Karlsson. Josefin, det här är en stor insats som har pågått sedan runt klockan 8 i morse. Vad vet vi om omständigheterna kring det här misstänkta mordet? Ja, precis Olivia, och det är det som känns ganska nytt här. Vi vet inte alls särskilt mycket om just de här omständigheterna. Precis som du berättar så var det ju tidigt i morse som de här uppgifterna framkom att det var då en polisinsats, ett grovt brott. Alldeles nyss var det som polisen då bekräftade att det rör sig om ett misstänkt mord och att man nu har inlett en utredning gällande då en man har hittats död här bakom. Mm. Men så vet vi inte om omständigheterna. Det är här som den här brottsplatsutredningen fortgår. Och precis här bakom så är det väldigt stora avspärrningar. Och det är precis i mitten där ungefär och lite på utkanten av de här avspärrningarna som teknikerna är och arbetar just nu. Du var ju inne på det. Polisen har varit väldigt förtegen. Rubriceringen har varit sekretessbelagd under hela den här processen som har pågått där utanför Gustavsberg. Kan vi säga någonting om varför polisen inte ville gå ut med det här från början? Nej, det de har hänvisat till det är förundersökningssekretessen. Sen finns det olika grader av förundersökningssekretess och exakt vad de har baserat det på just i det här fallet. Det vet jag inte ännu, men det är något som vi får titta närmare på. Men det har ju tagit flera timmar innan man nu har gått ut med att man har hittat en död man och varit väldigt förtegen. Det är också ganska stora resurser. Polisen har också enligt Aftonbladets uppgifter tagit del av en specialutredargrupp med resurser som man tillkallar vid de allra grövsta brotten som ska utredas. Så det är ingen tvekan om att man har tagit till många resurser i det här fallet. Och vad är det här för område som fyndet har gjort i, Josefin? Precis, det är Gustavsberg på Värmdö utanför Stockholm och det har gjorts precis här bakom mig. Det är här början av avspärrningen börjar och den är ganska stor och går ungefär i en rektangel kan man säga här i skogsområdet. Det är inte någon djup skog utan det är ett skogsparti mellan ett industriområde och ett bakomliggande villaområde som finns där bakom. Och stora delar av det här skogspartiet är ju nu då avspärrat och inte långt härifrån så ligger också Värmdö köpcentrum. Så det är ändå ganska centralt och det är ju en plats där det rör sig mycket människor till vardags. Mm. Och som du säger, polisen har varit på plats där under en lång tid. Vet vi om de kommer stanna kvar eller om de kommer lämna nu? Det är nog oklart. När jag var runt här och pratade med de poliser som står positionerade här vid avspärrningsbanden. Det är flera poliser som har stått vid den här stora avspärrningen för att säkerställa att den hålls. Och ingen av dem kunde ge något besked om hur länge den här brottsplatsundersökningen kommer pågå. Och teknikerna de är fortfarande i ett område här i skogen och arbetar. Så det är oklart hur länge det här kommer att fortgå. Tack så länge, Josefin Karlsson, Aftonbladets reporter som alltså är på plats i närheten av Gustavsberg utanför Stockholm där man nu under söndagen har hittat en död man i ett skogsområde. Polisen de utreder det här som misstänkt mord och här på Aftonbladet kommer du såklart kunna fortsätta ta del av senaste nytt både kring detta men också mycket annat. Så länge säger jag tack från studion.